Utbildningen IT, medier och design hade i fredags ett 20-årsjubileum. Detta firades med en eftermiddag fylld av tal, livemusik och fika. Våra reportrar på Nytt i Flämpan var på plats under fredags eftermiddagen för att dokumentera eventet. Min roll här är att jag är programsamordnare för IT, medier och designprogrammet som är en av Södertörns högskolas utbildningar. Ett treårigt kandidatprogram, men vi firar 20 år idag. Så att vi har funnits sedan 2002 och då har vi bjudit in alla alumner och alla studenter som går just nu och alla tidigare lärare, så att vi kommer ha en fest helt enkelt och bjuda på presentatörer som kommer berätta lite vad är våra framtidsspaningar för IT, medier och designprogrammet. Så temat är Vision 2042. Så vi kommer att försöka skapa en vision för de kommande 20 åren, för vi tror att IMD-programmet kommer fortsätta att finnas i minst 20 år till. Ännu mer, eller alltid, det kommer finnas för alltid.